Jag har ju en treåring hemma som heter Viggo. Och på kvällarna så läser jag Molly-böcker från honom. Då är det en bild på till exempel en säng. Och så är det Molly leker kurragömma. Och då så sitter jag där och läser. Och så säger jag, titta Molly leker kurragömma. Vem har gömt sig under sängen? Och så lyfter vi. Ja, det är Conny Krokodil. Och sen är det bara 150 sidor kvar. Men jag har gjort en egen bok till min son som heter Viggo, som är mer realistisk. Den heter Viggos värld. Och här kommer den. Titta, här är Viggo. Viggo har fått en fin grön cykel. Men nu är cykeln borta. Vem har tagit Viggos cykel? Är cykeln i stora skogen? Nej, den är hos igenaren. Titta, Viggo vill ha en tjej. Viggo tänker på en tjej. Hur ska Viggo göra för att få en tjej? Ska man säga snälla saker så här? Och ge komplimanger så här? Nej, man måste droga flickorna. Titta, flickan blir tjock på magen. Vad ska Viggo göra nu? Ska han betala pengar varje månad? Är det det man ska göra? Nej, man ska vägra göra blodprover. Titta, här är Viggos pappa Måns. Han är gammal. Nu är han gammal, han fingrar tjejer. Han ligger på hemmet. Vad ska Viggo göra för att göra pappa glad? Ska han komma med blommor och chokladisar? Är det det pappa vill ha? Nej, pappa vill ha baltiska brudar och Viagra. Titta, här är Viggo, Viggos barnflicka. Vad roligt det var. Men vem ska de akta sig för? Ska de akta sig för den stora stygga vargen, va? Nej, de ska akta sig för Tito Beltra. Tack så mycket, Rå. Vi älskar er. Tack ni som tittar. Ha en trevlig kväll.